på yoga i skolan. Det var nämligen barnyogadagen idag. Men det krävdes att Skolinspektionen gav sig tillstånd eftersom yogan anmälts för att vara religiöst inspirerad. Och grenarna sträcker sig upp mot solen. Skolgården kryllar av barn som försöker få kropparna att lyda. Så står vi en vänskapskrigare. Fint. Och så värst religiöst ser det ju inte ut heller. Hur kändes det att ha yoga? Det var kul. Det kändes skönt och ibland när man sträckte på sig så kändes det lite... Det kändes... Man sträckte på sig och då, det gjorde inte ont, men det var skönt. Den foten tar vi och placerar upp så här. Kul. Slippa lektionen. Jaha, det var det som var det viktigaste? Ja, nej. Nej. Hur kändes det i kroppen då? Bra, typ. Barnyogan är som gympa utan prestationskrav, men är tänkt att bygga upp självkänslan och kroppsmedvetenhet. Och dessutom verkar det ju rätt kul. Även om det där med meditation får stå tillbaka en aning. Ja, det var rätt så kul. På vilket sätt? Ja, man får träna kroppen på lite olika grejer. Upp med knäna och låren, hej låren. Inte så ofta vi klappar på dem, vi fortsätter bak lite på rumpan. Jag tycker det var fantastiskt att köra. Det var ju väldigt många barn och det kan vara mycket sådär. Det är pirrigt och det är barn från olika klasser i olika åldrar. Och det är mycket energi, de ska göra yoga, något helt nytt. Så att det, jag tycker det funkar jättebra. Helt smärtfritt har det inte varit att få ha yoga i svenska skolor. En förälder anmälde yogan för att vara religionsutövande. Skolinspektionen beslutade att det är okej eftersom det handlar om hälsa och välbefinnande, inte religion. Genast när man inte vet riktigt vad det kanske handlar om så blir man osäker och då tänker man att det kanske har med religion att göra, som jag förstått det. Tror du eleverna blir lugnare av att ha yoga? Ja, det tror jag. Det var helt tyst.